Thank you.
Ja, det tror jag. Tre flips. Jaha, jag tvättar dem ibland. Jag har inte åkt mycket skatepark. Jag har byggt mycket av mina egna grejer också, som jag har haft här ute. Så jag har kört lite på grindar och sånt där. Nästa år tror jag att jag ska köra mer skatepark. Ja. Kör du någon tredje skatepark? Ja, jag har gjort det på gången. Är det nice? Den är helt okej. Den är lite för avancerad i grejen. Ja. Alltså den är för brant, det är för höga trappor. De skulle byggt den enklare. I parken? Ja, jag har gjort det någon gång, men de är lite för stora trappor för mig helt talat. Har du ramlat någon gång? Vad sa du? Har du ramlat någon gång i skateparken? Ja, ja. Ordentligt. Men det var när jag var yngre. Det är mentalt. Man måste tvinga sina fötter att göra som man vill, så att säga. That was fucking close. Jag satt rätt många gånger under sommaren då. Men det tar alltid för tid. Alltså. Idag, ja, en timme kanske. Fast inte på det här träcket, jag har gjort massa andra grejer. Ja, kickflips kan jag. Kan du trippel? Trippel kickflip? Nej, jag klarar fan inte ens. Jag tror inte att jag klarar dubbel. Jag har aldrig satt en dubbel, ärligt talat. Hade jag satt det där hade det varit första gången. Hej! Jag tror nästan man skulle kunna göra en double tray flip då, för att de är mycket lättare att flippa. Jag satte det här, ska jag försöka med lite enklare tänkning. Jag kan ha det. En gång per dag vill jag sätta det. Det var close. Nej, det var tråkigt. Jag nöjer mig med 270 liksom, det är okej.
Men vissa trick jag säger att jag också har svårt att våga landa. Hard flips till exempel, det går inte, det också mentalt. Det ska man vara nöjd med. Det är inte lätt. Nej, det är inte lätt. Ännu svårare får de snygga. Good enough. Tre försök till att få den perfekt. Men det är good enough. That was it. 180 är inte så svårt då. Jag har en tutorial som heter min skatekanal. Som finns på svenska. Vad heter det? Lucy McAndrew. Jag kan stava det till ifall du har på bil. Det andra hållet är kvar här. Där ligger tutorials på typ alla mina trick. Den är läskig att landa. Man får stå och nöta tills man vågar hålla fötterna över. Det är som sagt ännu svårare på den snyggt. Så att den ligger rakt i luften och inte som en jävla raket. Den där var ful till exempel. Tekniskt sett en kickflip. Jag kan bra ollies, det vet jag. Ollies är bra att arbeta på också. Det ska man aldrig sluta arbeta på. Man kan aldrig bli för bra på ollies. Första steget. Sen ska du försöka få så att tailen hamnar över. Hur hoppar du så högt? Lägger du mycket kraft på? Alltså inte enorm kraft. Det som egentligen får upp brädan är draget. Så alltså, man börjar med att lära sig den som en raket liksom. Utan att försöka jämna ut som första steg. Sen är det man måste göra är att man trycker mer framåt på framfoten, så mer tyngd här och bakfoten höjs högre upp. Ju bättre man blir liksom. Kan du hoppa över den där vattenflaskan? Ja, lugnt. Jag tror jag. Men om jag kan hålla över de där väggrisarna som vilket jag kan. Vad är det? Betonggrejerna. Jaha, de där. Då tror jag att jag sätter det här. Rätt enkelt. Men det fick komma med på filmen då. Jag skulle säga såhär, kickflip är inte ett så svårt tryck så fort du är liksom. Man måste kunna ollie va? För att kunna göra kickflip. Det måste man helt klart. Man ska ha ganska bra ollie. Mm. Det skadar inte att lära sig självkort heller. För att det är det första tricket när... Självkort är det? Nej, men de är ju feta. Jaha.
Det behöver man inte göra så här högt. Det är egentligen först när man försöker göra dem högt upp som de blir riktigt svåra. Det kan jag nästan. Det är det som men att göra dem lågt, det är inte så jävla. Och den är bra att lära sig för. Det är det första tricket där brädan lämnar fötterna. Men det är kävet är den första som lämnar. Ja. Och det enklaste egentligen att börja med noll i kävet. För den där, nu misslyckades jag bara för det. Men det är typ den enklaste. Men lämna sig den så är noll i tre kävet inte heller jättesvårt. Vilket är det svåraste som ni tar? Det var nog det du just tror. Trayflipparna. Sen har jag ett annat som jag bara satt en gång som är varial heel flip, men det är, jag tror jag ska sluta försöka med det för jag bara sätter det inte i. Oj. Nej. Jag satte en gång helt perfekt i somras. Typ en månad av försökande. Ja. Nej. Jag tror inte att jag ska försöka det här. Kläder så mycket energi. Jag gillar bara tryck, jag kan bli bra. Kan du noll i kickflip? Noll i kickflip? Den är svår. Jag försöker den lite samman. Hur ska vi träna för mycket energi att lära sig? Jag vill lära mig ollie late shavit då. Mm. När du gör en ollie först och sen tush, snabbt i luften. Vilket är jävligt svårt. Det blir nog nästa år. Och jag vill även lära mig vad som kallas big spins. Som är en 360 kävet men med en 180 på kroppen. Men den efter vanliga käveten borde du lära dig backside kävet också som är. Och efter dem kan man typ börja arbeta på kick. Jag får säkert att inte våga landa bara i huvudet. Det är bara att svänga sig själv. I början landar man. Ja. Ha det bra. Thank you.
sjunga med den mikrofonen. Found 10 crowns, possibly my own.